Han var redan med ölen. Vart ska pluppen stå? Han får stå framför min bil. Man vänder, man lägger den andra så man får höger och vänster sid. Går jag bak med? Ja, just det. Ja, vi kör styrande axel. Så högergruppen styr högergruppen, lastergruppen styr lastergruppen? Ja, så det är precis. Det är jag står inte där med. Står den till mig? Ja, står det. Trevligt. Ja, alltså det är den bästa när han är på den bruna flaskan. Sitter styrstången? Nej, ja, den sitter, ja precis. Som på en vanlig. Som den svänger åt rätt håll. Det är att jag tog den här bara för att den var, jag tog den bara dels för att, men också att den var längre än vad E92an ser. I TRV. Men det kommer nog bli den ändå, tror jag. Den funkar. Mm, det ser vara en generator där också. Och där, när det kommer på plats så ser man, okej, detta utrymmet finns för plenum. Hur går det röret? Hur ser den ut i förhållande till, till styrväxel och vad finns det att göra liksom? En klassisk stilstudio. Ja, en stilstudio. Studio, så vet jag säga. Så att jag tänker att det där ger sig lite grann, men bara rakt upp och ner så är det ju lite, det är lite skralt med plats så att säga. Ja, fast det går ändå. Det går som Nibben säger, men nu ska vi åka. Men har man det så och raka styrarna, får man... Jo, nu ska vi åka till England, kolla på fräcka bilar och dricka öl. Innehjulet svänger mindre än ytterhjulet. Ja, ja. Jag är inte intresserad av det. Ja, du vill inte höra på det. Jag har tagit med mig boken. Okej. Janneknit. Har alla... Alla med sig passen nu, eller? Här har du sladdat limmet. Ja, det gör jag. Det såg jag igår på YouTube. Ja, en gammal film. Egentligen. Ja. Autosport International. Autosport International presented by Motorsport Network in i helvete Birmingham. Ja, ja, vi var ju här för 3 år sedan. Ja, eller innan coronan. Ja. Precis innan coronan. Exakt. Och nu är vi här igen. Vad fan är det? Tre år sedan. Var vi här 2020 eller 20? Ja, 2020 var vi här. Januari, ja. 2020. 2020 någonting. Och nu är vi här egentligen för att bara ha det sköj och kolla på fräna produkter. Jajamän. Som vi gjorde förra gången. Men vi har ju ett litet specialmission. Ja, nu är det grejer på gång. Det är ju att Nuke Polo behöver ett styrsystem. Den ska ha styrsystem. Och vi behöver alltså stötdämpare och fjädrar. Ja. Fjädringsväg. Alltså, fjädringsväg behöver vi. Och vi har ju sett lite granna på... Vi har ju sett lite granna här på... vad heter det? Typ tablån och sånt här för mässan. Att det ska finnas lite aktörer här inne som har det som vi vill ha egentligen. Det är väl egentligen Link. Ja, Link Haltech. Finns ju. Haltech. Och sen så är det ju... ECU-master. Ja, precis. Så vi ska nog gå runt och kika lite hos alla de här aktörerna och titta lite och se vad de har att erbjuda egentligen. Och klämma och känna lite och se vad det finns för applikationer som passar just vårat, så att säga. Och i stötdämparväg så vet vi inte riktigt. Nej. Utan vi får se vad vi hittar, om vi hittar någon leverantör. Det är viktigt. Det är ändå någonting som vi behöver ha. Det är ingenting som vi har någon... Någon lösning på än så länge liksom. Så att, vi är ju i framgångsprocessen nu. Så det har varit bra given stöten bara i nu. Exakt så. Eller inom en snar framtid. Verkligen. Vi kommer ju att jobba med en solid axel, eller en solid stång tills vidare där vi ska ha våran körhöjd med. Tills att vi har någon aktör som vi kan förlita oss på. Det är gött att veta med absolut. Eventuella lösa, vad heter det? Ja, exakt så. Och grejer. Ja, nej, men om vad det är för fabrikat som finns att erbjudas helt enkelt. Så kanske vi hittar något gött här, men vi får se helt enkelt. Ska vi fan, vi brassar väl igång och ser vad det finns att erbjudas.
är det? Jag vet inte vad det kan vara. Här i bilisten ser jag. Ser du dem eller? Ja. Kör vi så. Thank you. Vi börjar ju med en gång. Thank you. I bilisten här. Nej, och bilist finns. Bilstein. Ja. Ah, ja. De har Bilstein, men vi hemma säger bilisten. Ja. Det är så det funkar. De har man ju hört talas om. Och här inne är det en hel jävla radda prylar. Frågan är vi ska lägga upp det här egentligen. Jag tror att vi börjar väl egentligen bara strosa lite, va? Ja, vi bara går. Där är borta ett turbosmart, säger jag. Wow. Och där är något Moton. Här har vi något, ja. Moton Suspension. Moton Suspension och AST. De här gubbarna kanske vi ska snacka med sen. Ja, det tycker jag. Jag tror att vi ska ha en dialog med dem. E30 M3. Den har till och med taklucka. Är det något för flaxan detta? Vad är de gubbarna? De är ju här. Där är han. Den ja. Plupp. Ser man han. Mr. Rob. Robert Plupp är med. Fredrik. Fredrik Cellphone Mendes. Här har vi ju värsta turbosmart. Nej du. Svinnice. E-wastegate. Men fan, vänta lite. Eller? Ja. Fan vad gött du kan. Seamless. Ja, men det är ju inte ens. Det är inte på något sätt vakuum. Nej, det som är gött är att du inte är beroende av något tryck överhuvudtaget. Du skulle kunna helt och hållet styra ditt laddtryck. Genom att liksom bara sätta en given. Så detta vill jag att du ska liksom. Samma sak med den där. Ja. Det är sjukt att det är liksom maxlyft där. Ja. Du behöver styra lite mer då. Men att du kan liksom på hela. Du kan liksom bestämma över hela slaglängden vart du vill att den ska placera sig. Blackbox och så vidare. Jävligt. Ja, men det är lite coolt i det, men frågan är om det är. Det här måste väl ändå vara den som motsvarar deras 60. Ja, 60. Det, men du vet, ser du hur, det är rätt, den är stor alltså. Det är en köttig grunka. Alltså jag menar 60, en 60 vanlig vakuum, men den här är ju typ 20 mm högre. Jo, men det finns ju någon motsvarighet där, tror du det där? Där är den. Den, ja precis. Den var det. Den skulle man ju. Men det är rätt så intressant ändå. Om man tittar på profilerna på dem. För hur mycket ställmotorn egentligen bygger. Precis. Jag såg någon dump här. Big Bubba. Snyggt. Den var lite rolig ändå. Big Bubba. Vad är det då? De har ändå en ganska flashig dump där. Det är skittrevliga lite grejer. Här är sådana in. Men det sitter rätt i snigen. Ja. I kompressorhuset. Som sitter rätt i snigen, ja. Jajamän. Typ på EFR eller liknande. Ja. Både EFR och. Jag vet inte. Jag har bara sett det på EFR. Jag har inte sett det på. Vi sitter ju på typ gamla Volvo. Ja, till vässan. Ja, just det. Man tänker hela tiden eftermarknads fräcke frän aggregat eller liknande. Det behöver inte vara. Det kan vara en uppgradering av det. Ja. Och med det har du liksom klocka med arm. Ja, men EFR har ju integrerat. Vi ska ju använda oss av en turbosportklocka på. Ja, ni ska göra det. För att vi ska kunna hålla vaken på rätt sida av tanken. Ja, men jag tittar på deras framförallt just för att. Ja, bara för att kunna lägga mottryck och så vidare. Så att du kan liksom styra, hålla det ett högre laddtryck. Det är ju skittrevliga grejer. Det är sån skeleton. Men, ja, men kolvbultarna är ju fan hälften till tjocka som på mina kolvar till BMW. Ser du? Ja. De är ju tapered i och för sig, men. Ja, men det var den ju, men. Ja. Pummigt mustigt. Gött ändå. Alltså det är en. Jaha, den passar inte där. Det är en rätt så. Den är ju ganska frän alltså. Det är en ganska. Men det måste vara en DI. Ja, det måste vara en DI det, va? Det tror jag nog faktiskt. Det här är vi har flaxan här nu så hade han ju. Det här är en portinsprutare tror jag. Det där är en klassiker. Ja, men den måste vara DI. Eller det är vad jag tror i alla fall att det är en DI. Ja. Det är lite coolt här med. Ja, det verkar inte vara någon skit i alla fall. Vad är det för grejer? Ulättningar, alltså lite coatingar också. Vad heter det? Italian RP. Ja, men du. Undrar vad det är för typ av coatingar. De har ytbehandling på golvaren, ser du det? Där är den ju. Jajamän. Och sen fasad dessutom. Ja. Den goda där. Men jag har inte sett att de är ytbehandlade. Nej. Hemliga grejer. Vad tanken är det? QR-kod där och så vidare. Och sen har de även. De har ju varit ganska så frikostiga med dimmöarna på oljehörlarna och grejer där. Ganska stora. Var kommer du därifrån? Jajamän. Och sen har du den för att kunna
komma åt knasterna. Jajamän. Den var lite söt den här. Den ja. Men det var ju någonstans vi såg en så här en halv meter lång stake ju. Det var som något annat. Men jag undrar vad fan det är. Det här är en Porsche 991. Är det billigt eller? Det är det nog. De här är ju inte billigt. Det är ju ljus. Det där är ju ut. Men den här är nog fan med pumpen. Det ser ju fan ut att vara billigt om du tittar på alla. Ja, visst. För det här är ju gjutet. Det är ju vanliga sådana och hoppraffare. Fränt. FFO. Ja. Han har gjort en sån gubbe. Så kör. Ja, den är högerstyrd. Det tror fan att han tar vattnet på vänster sida. Jag bara, vad fan är det frågan om? Det saknas sådana grejer där. Kolla styr. Grenarna måste vara annorlunda utformade än. För du ser du styrgärna där. Ja. Den är svinhemlig. Den är högerstyrd. Men att det var en sugare, det var ju lite kul att se. Det var lite speciellt. Aldrig sett förut. Nej. Alltså de jävla insugarna är rätt nice. Där bakom sitter det ett sånt, riktigt sånt platt luftfilter. Som grymma. Det är sånt CSL lookalike insug. Ja. Plenum camera. Det är det man vill ha. Ja, det vill man. Carbon. Det är någon form av driftingbil. Men det blir ju lite jobbigt med sugare. Går ju. Ja. Men det blir mycket varv. Och en fanns ögon. Vem var det då? Det var han som var med i teamet där. Ja. Men då, vi kan ju snacka här lite. Ja. Vi har hittat produkt... Vi har hittat produkter. Produkterna. Här har vi en Mazda. En Mazda, vad heter de? Typ 2000 eller någonting heter de. S2000 eller någonting. Det är ju inte en jättevanlig pickup i alla fall. Inte hemma hos oss. Antagligen inte här eller. Men här bak i baggen så finns det nukprylar. Gratisgodis och så vidare. Jag har alltid gratisgodis. Här vet du. Här är den. Alucell med komplett CFC-enhet. Det ser till och med ut som han använder den. Den ser brukad ut. Mm. Han behöver ett vent-kit, ser jag. Ja. Torsan och Göran, vi får kränga på den här gubben ett riktigt ventilationskit. Ja. Brynolf vent. Det här var skämt om... skämt om sliska. E34 bakvagn. Snacka om att inte behöva göra det mer än vad det är. Man bara kapar ur PC-et. Ja. Och sen så gör man det originalrombenen nu. Ja, det är det fan med. Han har ju byggt på originalrombenen. Och just att han använder en E34 bakvagn. Han har gjort det så jävla enkelt för sig. Med 188-huset. Jag tycker, alltså även om den här är lite... Den är lite rawbyggd bara, du men vet. Men den är god. Den är cool i den. Ja, men alltså det är ju... Vad mer behöver du egentligen? Det är ju sånt här egentligen man ska hålla på med. För att man inte vill vara liksom ena... Om man bara ska sköja. Nu ska vi buska ihop något här, ja. Det är då det blir så. Det är då det är roligt, ja. Kolla, det är värsta bildetblocket. Helvete vilka prylar de hade här då. Burkarna kiner ju som fan. Det är så mycket koder där så man fattar inte ett skit. Jaha, är det olika... Hörde du känslan på den här ratten eller? Ja. Han växlar där. Tick, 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 tick. Kolla. Temperatur, vadå? B-temp. Nu fattar jag inte. Jaha. Jag har ingen aning. 0,2 ampere eller sådär. Nice. Vad är det? Iset eller vad heter det? Ja. Det är den som sitter mitt i panelen på BMW. Ja, där är den. Det var lite coolt. Men alltså titta där ratten där. Känn på den. Får man det på micken? Really nice feeling in the... It's good. Yeah, really good feedback. Fan, det knappar överallt här. Jag tyckte att de var inte riktigt goda, de knapparna dock. Men det här är ibland faktiskt tyvärr bland de vanligare analoga knapparna. Nej, det finns andra, jag lovar dig. Asså? Som är bättre än de här. Mm. Sådana här vill man egentligen kunna ha. Man vill ha sådana här strat mode buttons. Mm. Så. Det hade varit så jävla fär. Ja, det är som en spis. Och man vill typ ha olika mappar, så. Fun map, baggy map och åka på bin eller något. Vad fan vet jag. Går du på att ta på dig en massa prylar här nu? De är ju tidningar. Tidningar och...
Du är en sån jävla gubb, du tar på dig precis allt som kommer nej, i din väg. Nej, det som jag är intresserad av, jag tar inte på mig skit. Åh, oh, där är ju så. Mm, ja, jag har fått en puss här, fast han får inte ens plats här. Vi ska kolla lite här nu på AP-prylla. AP-racing. Ja. Alltså, det här är ett par jävla doningar. Jo, jo. De har ju det. De har ju såklart applikationer som passar även väg... Men det kostar... Det kostar. Kosta Concordia. Precis, Kosta Concordia som ja, man men de säga. Har ju den serien man vill ha. Det är ju den här Pro 5000. Den som är här borta. Den. Nej, den här serien vill man ha. För den serien är rätt trevlig. Det är sån organisk tänk där. Organiskt också. Ja, men jag vet inte vad det heter, men det är sådär. Det är en AI-data som har tänkt till det här kraftfullaste möjliga. Utan att det ska vara så lätt. Och så att det ska men vara för så den här är gjuten. Jo, hello. Men det är någon dator som har designat fram så att styrkan i oket och sånt är sitt värsta. För här har... Jo, jag hör vad det säger. Men det här är ju typ för... Men det här, den här ser ju lite mer hardcore ut. Jo, det är så är det. Det är ju två olika ok. Men det är ju mest bara för att det är fränt med... Med frästa ytor. Det som är tufft är att... Kolvarna. Ja, lättare. De är till och med lättare liksom. Och det är, men det är också för gas. Det blir värme bakom. Jajamän. Gas. Alltså, gasen ska kunna ta sig ut från men, gasen. Typ det här oket skulle vi aldrig kunna ha på polon av den anledningen att för det första så säger ju SFR och nej till att ha ok som inte är tätare så att säga. Så att vi skulle inte kunna köra den här applikationen alls. Men du. Ja, det är sådana typiska racegrejer. Sådana temp. Ja. De kan man ju köpa sådana klistermärken. Kan köpa sådana lösa och sätta men, på vad du vill. Är det en sån att den stannar vid högsta? Ja, exakt. Så är en sån? Den är också typ en one... Den funkar bara en gång. Ja, en gång. Ja. Den visar högsta temperatur. Ja. Och sen så är det bra liksom. Jo, men den... Men det är typ bara för att du ska få en indikation typ på vad du har för ungefärlig temperatur. Jo, typ men om man är ute och grisar riktigt hårt. Ja. Och så kör du in. Och så vet du att du har varit uppe i 241. Ja. Hårdare än så här kommer jag inte grisa. Nej. Då vet jag att det kommer bli. Så är det så liksom. Intressant. Såna här grejer... sitter ju på typ grejer kurs och tvärs. Vi måste snå lite klistermärken till Milo. Måste ha. Ja, AP Racing. Klubba här. Nej, då. Bara utav att titta på den här. Då. Titta på den här kupplingen här. Det är för fan floppy disk style. I storelse. Men den här, det här är ju... Det här är inte en Formel 1-bil. Gör det? Det står här på skylten här. Och då står att jag inte ska talla på den heller, men jag gjorde just det. Ja. Det var för att jag är från Sverige. Helt sjukt. Jag kan inte läsa engelska. Formel 1-bil. Ja, den är helt sjukt liten alltså. Ja. Men det är fräcka grejer. Väldigt coola. Ja, sen har de ju såna här grejer med. Det här skulle vi faktiskt egentligen skulle kunna ha varit en riktigt bra grej till polo. För att jag hade hellre egentligen velat fixera stolen och ha ett justerbart pedalställ. Istället för... Men det som jag har köpt är nu, det är ju ett fixerat. Men det kostar, jag tror det var 6000, tror jag. Skitfint. Medan det här vet jag typ är 50-60 000 för den här uppsättningen. Jag menar det är så mycket. Dragande, ja, det är det även på mitt. Är det? Ja, jag har kolvarna framåt. Så att jag ska kunna ha mitt pedalställ så långt bort som möjligt. För att det är så jävla lite plats. Jo. Så det är dragande. Se bromsvågen här. Ja. Jag tror det är bara egentligen kanske jo, men det är luft. Ja. Ja, det är ju för att det är... Den suger där egentligen. Ja. Det är därför det blir så. Men en sån här skulle man gärna vilja ha. Ja, där är den. Kristinmånan. Oj. Men du, vilken känsla. Men jag vet det. Man vill ju ha en sån här. Men det, det är fjädrat också. Ja. Så det åker alltid automatiskt mot dig. Det är gasdämpare. Ja. Men man fattar ju varför det kostar pengar liksom. Men man blir ju glad när man känner på det. Men sen så tänker jag som så här, ja det är jättefränt och sånt. Men vad händer när det kommer grus och sand här på skenorna? Kommer det funka lika gött? Ingvarsand? Då kommer det kanske inte funka lika bra. Nej. Så då kommer det vara jobbigt som fan. Det är ingen... Precis så. Kolla denna då. Det ser ut som displayen för Tony Stark. Tony Stark has a heart står det i Marvel-filmerna. Det ser ut som en sån han har i bröstet. Skulle den lysa den så hade det varit Tony Starks hjärta. Mm. Det är så det är. 08. Va? 08? Det är sån kissolja. Ja, det är... Det är som vatten. Det är olivolja.
Extra virgin. 08. Vad var de den då? Vi måste ju nästan fråga här. Vi måste ha supertajta lagerspel och grejer. I saw something with a camera and I thought I'm gonna leave you alone. Can you describe for us this viscosity? Is the all of the watery viscosity I have ever seen? And right. Felt. What's the purpose? What's the application for? A majority of the time when you're looking at the lower rate, I mean, it's all about basically less friction in the engine. Yeah, but what applications are you going to use this? I know that we are using OEM cars. It's like going to be for the hybrid. Hybrid cars. For the hybrid cars, where it's all about efficiency and everything. So. Because general gasoline cars go when 0-30. Yeah, I mean, today. If you're going gasoline, you're going sort of... This is the racy stuff, but... Yeah, you're going for the 26. Yeah. Because obviously your oil's getting extremely hot, so you want it to keep it within the heat range. Yeah. Huh? So basically having it, these are just basically for the lower... Yeah. Range. Because I just, when I saw the actual viscosity, I was like, what are we actually using this for? Is it cooking food or... Yeah, it's all to do with a lot of the modern hybrid engines. Just it's all about now just total efficiency of the engine. Okay then. Yeah, and then less clearance in the it's less the bearings. It's all about less mass. Yeah. And basically how much obviously there is. I mean, you can go down to, I don't think we've got it here. But they must have a tight clearance, bearing clearance. Of these is modern engines now. I mean, they're super tight clearances. Super tight clearances. Yeah, of course. Whereas, I mean, you can still get two different engines with two different powers, but typically now a lot of the modern engines coming out of the factories are so close. Yeah. I mean, you're having blocks made one end of the world, pistons coming from the other, they'll match them off. Yeah. And it works. That never used to happen. But for how long have you had this product in your arsenal, so to speak? Because I haven't seen this one before. Right. We're using Motulus in our race cars. Basically for us, we became the distributor for Motul about 6 months ago. Okay then. So there was a bit of a change of distribution in the UK, and we were appointed as official distributor for the performance and classic car market 6 months ago. Yeah. So this is sort of, we've been sort of promoting it and going out and supplying to the local industry. Okay then. Well, thank you for the information about the olive oil. Yeah. And we will maybe use this in a hybrid car someday. But someday, now we're using 2060. big bearing place and stuff like that. Yeah, up to a tenth of millimeters in bearing space. That's it. Yeah. I would go with that one. Yeah. All right. Okay, thank you. Här är de ju. Kolla här, vet du. Den här pickupen är jävligt frän. Den är frän. Den är riktigt cool. Men det finns ju en liten story om det här. Mm-hmm. Han har ju den R35, det är ju hans competitionbil. Jag tror att de köpte den ny, eller om den var typ lättare begagnad, den Skylinen. Ja. Och sen så, den har ju en LS-maskin i sig, turbospis. Så att då hivar de ju ut hela jävla maskineriet med motor och låda och hela PC:et ur den. Sen så la de den på hyllan för ett future project bara var det. Jaha. Sen så började det här projektet att komma till liv och då satte de den drivlinan från den bilen i den här. Ja. Så att hela framvagn, bakvagn och allting är från en Skyline fast implementerat i den här Navara-basen. Det är asfränt. Så att de har ju klätt den då. Sen så vet jag att, jag kan inte alla specs, men jag vet typ att ja, de kör VG rätt ut i skärmarna. Eller i stöten till och med. Men jag vet ju att de har ju till typ gjort en sån egen designad bodykit. Allting har de gjort själva typ. Så det är ju one-off-prylar allting. Det här är ju asfränt det här bodykit. Ja, det är asfränt. Det som är bara, det är att det är så med alla såna här grejer. Det är att det går ju sällan att få bra fitment på prylarna. Men det är typ mer och mer ute nu tycker jag. Men det blir typ mer och mer vanligt det här skiten. Jo, men... Eller jo. Skit och skit ska jag säga, men... Det blir vanligare. Jo, men jag har inte sett den. Alltså det hade varit svinfränt att ha en vanlig pickup bara. Ja, precis. På vägen med det här breddningskittet. Nej, den här är cool. Den är ju jävligt cool. Det är bara för att man är van med den. Men jag tycker högersydda bilar är så jävla mobbade. Men det är ju vanligt. Postbilar. Ja. Ska jag säga att jag har haft en högersydd M3? Ja, precis. Du hämtar en till och med härifrån. Ja. Det är inte mer än. Det är sist så. Nej, jag fixar det.
tror att de typ mosar... jag tror att det är en bit över 1000 påsar på båda maskinerna. Jag tror att det är 1200 på den här. Jo, men han har ju varit på Gottebyn. Ser du den snigen? Eller? Ja, ja. Tror du med den grundmotorn och den snigen? Det är inte under 1000 hjulhäst. Nej. Men han har ju varit på Gottebyn flertalet gånger. Ja, det har han. Han har ju varit där med både den här Skylinen och även bilarna innan. Var det inte när Mad Mike var där var 2012. I den svängen också? Jag vet inte vilken bil han hade med sig då. Men, och så han Saudi-Arabien var där också. Exakt. Men då körde han ju med Aston Martin, den här Araben. Saudi-Arabien, gubben körde ju med den här kolfiber Aston Martin-bilen. Så det... Men den här är ju jävligt ball alltså. Jag gillar de insugen när de är bultade så. Ja, det blir lite mer... Ja. Han skulle dock haft lite nukprylar här. Ja, precis. Men vad är det för mackor? Vad är det för ostar? Nej, det är otroligt stora ostar. Jag tror att det är 21 tummar eller något. Vad ser du? 20 tassar är det. Det är gött att åka 20 mackor semislicks. Ja, när man ska köra drifting. Ja. Alltså, det känns lite show-off. Jo, men det fattas ju fan inga. Var kommer pengarna från? De håller på med tvivelaktiga verksamheter där borta i Inglesien. Tvivelaktiga? Man kan inte säga sånt på YouTube, för då kommer algoritmerna att döda ner oss. Ja, men den här är ju... Där sitter en turbosmart. Va? Hypergate 45. Ja. Och sen är det Ford. Det där är en sån jävla Inglesien-grejer. Ja, men det är en sån Ford. Det är silikonslangar. Ja. Och så dem. De har haft dem i 100 år, de här Forge. Ja. Det är bara England som åker då. Ja. Inglesien. Ska vi gå och kolla på lite high-end-växellådor eller? Sitter jag brukar säga mamma. Kloss. Det här är det som den här gör. När jag bara kommer in. När vi tittar på den här nu, vi är ju lekmän. Ja. Vi fattar ju ingenting. Nej. Men när man bara ser de här ytorna, du vet. Ja. Såna här matta. Det känns mer. Då blir man, nu. Nice. Men vad fan är det egentligen? Men det är en lördag. Här är ju outputs. Jag förstår det, men det är mycket grunke på som inte jag fattar. Nej, man fattar inte riktigt. Men du, vänta lite nu. Men du, vad är det här? Det här är någon lurig grej. Är det någon jävla elgrej eller något? Torrance Reverse LMDH Gearbox. Extrack. Man kan ju liksom inte ens förstå på. New Le Mans Daytona Hybrid Race. Det här har någonting med hybridjärn att göra. Ja, men det måste vara det. Jag tror att in och ut här är det för ström. Men de är gärna blockade. Ja, men du fattar ju grejen. Alltså, jag har ingen aning vad det är för price range på en sån här. När man löser det här, är gött. När själva drivsljuten sitter... Ja, den är intern. Intern. Den sitter internt i, ja. I den? Ja, jajamän. Det är en sån trerulljärn där. Vad finns det mer för coola... De har inte så mycket på display, men den kostar mer än mitt liv, så jag vet inte. Troligtvis. Det är en sån. Det är en ISG-maskin. Det är en sån elektrisk... Ja, visst måste det vara det. Ja. Där är en elmotor. Eller? Där har du en drivaxel-output. Integrated Lightweight Electric. Ja, det är det. Oh. Det är en elmaskin. Den är fram. Nice. Kolla. The Queen's Awards for Enterprise Innovation 2020. Queen Elizabeth har pussat på det. Men du... Hon är numera avliden på grund av detta. Du fattar vad. Du sa ju att det var någon som hade... Ja, jag har lånat hennes skinn i 20 år. Built by Al. Ja, built by AI. AI. Ja, AI har bytt den. Eller Al. Det är frågan. Den såg... Det här behöver vi hitta. Ja. Det här behöver vi se lite grejer som vi liksom är lite familjära med, så att säga. Det är ju... Men det är ju typ lite som en sån här Albin-låda uppbyggd. Men det är NASCAR. NASCAR Transaxle står det. Helvete vad de är seriösa grabbarna. Det här känns som att den här applikationen faktiskt har åkt. Med tanke på att den är lite... Nej, men det är ju för fan autograf och så vidare. Ja, visst. Det här är någon gamla grejer. Nej, det tror jag inte. Det är nog det här är next gen. Men
maybe it's possible to answer some questions. We can see, is it from the next generation NASCAR car? Exactly. So NASCAR was always bespoke for speed. We can do like this. Thank you. That's it. Yeah, so NASCAR changed effectively for this year to go from standard. Four-speed with a rear. Yeah, because they have done a big regulation change in the NASCAR series. So the whole grid now is X-Track product. Oh, cool. Yeah, the transaxle. So gearbox, all the ratios, round and a pinion at the back into the differential, top sequential. Have you been with the guys that sets the regulation, the new rules, and they constructed this? Yeah, so we work closely with NASCAR. So you were in part of the development when this, okay. And as it seems, when you look at this gearbox, it's actually been a driven one. It has actually been out. Yes, this is the one from the first race, the Coliseum, so it's signed by Joe Logano. It's nice. It's also signed here. Signed by all the teams, participants, NASCAR themselves. Yeah, it's out of that first race. Nice. Yeah, is this when you have like a contract with NASCAR as a series? Yeah. Is this becoming your main customer for gearbox deliveries, or do you have any other series that you are in and supplies with gearboxes too? So outside of NASCAR, we're still supplying IndyCar as well. IndyCar. So every IndyCar's got extra transmission plates. So it's quite big. Yeah. You are in big markets with your prospect. Yeah, so like the sports cars. Yeah. So like LMH, we're about 80% of the grid for them all. Yeah, X-Track is obviously. British touring car is all X-Track transmissions. So a number of sole supply series. You're quite serious with your business. Yes, very serious. Yeah. Can you tell us a little about that one? Is that with the hybrid thing? Yeah. If it's okay with you to talk. Yeah, because when you look at this, it look like an alien spacey thing. we can clearly see what the drive shafts and everything will be, but... So this is LMDH, a spec, what we've got a spec gearbox again, so all the competitors effectively are using extract transmissions on this side. So 7-speed sequential, so that's the actuator for the turning the barrel for the gear shift in the cluster. Yeah. Again, like the same as NASCAR, transaxle, so differential, all integrated within it, but this time, it's a hybrid box as well. So yeah, I see that. Worked with other suppliers in a consortium effectively, so it's a Bosch motor. This is actually electrical motor. Is it 800 or 400 volts? It's 800, yeah. The racing stuff is always 800. That means that you have a combustion chamber engine as well? Yes, combustion engine on the front as well, so that sits in the bell housing. Yeah. And then it's onto the input shaft effectively. Nice. We said that when we arrived here, the thing that divides the cheaper options with the more expensive options is when it comes to all of the surfaces. When you look at the really expensive, they always got the nicest surfaces. Yeah. Is it any purpose about that when you have these surfaces, matte finishes? No, it's all done by design, so it reduces stress concentrations. Okay. Strength of the alloys themselves and what you can do in terms of the castings. And obviously this one's got a special finish on it as well. Yeah. It's like this one, for example, is all structural. Yeah, so it's a structural piece, yes. So full suspension mounts, etc. It's going to take the whole load to the vehicle. So it's quite a piece. The first thing that I come across my mind when I saw the finishes is maybe if it's to have oil leakages. It's you can see the oil leakages quite more extensively if you have a clang surface also. But as you said now, I think not that it's nothing that you have in mind when you maybe do it. It's all the things that... No, it's by design, yeah. Yeah. And obviously they don't leak. Yeah, obviously. It's an X-Track. Well, thank you for the information. No worries. Bye-bye. Thank you. Läckligt olja för en X-Track. Man kan ju sätta som vi... Ja, men man kan ju säga att det är ju en 2Z fast den är lite på crack så att säga. Det är ju kanske inte mycket, det kan inte vara mycket kvar som är 2Z. Det är billigt topp.
Det är promodsnigel av dess like. Alltså, men jag skulle vilja säga att det här är inte ens en 2-hjulsättare. Nej, nej. Alltså det har ju bara en yttre strukturell design som en 2-hjulsättare. Ja. Allt annat är... Men den har ju precis allting. Det finns inget kvar av 2-hjulsättare. Det är så här man gör. Man köper en 2-hjulsättare. Så byter man ut allt. Så blir den asbra. Det enda man sparar, det var de här två locken här. Ja, de är gjutna original på 2-hjulsättare. Det finns säkert en viss procentsats som gör att de måste ha det måste vara på, minst en halv procent får ju sätta. Exakt. För att det ska vara en får ju sätta. Eller? Torrsump och tiddämpare. Ja. Sådana jag har ju på BMW. Jajamän. 80. Just det. Ross Performance måste vi kolla efter. Men de är nog inte här tror jag. Har du sett dem? Här är det. Man vill alltid snurra på den på alla mässor och så. Hmm. Ja, det gick. Hello. Det är en gigantisk dubba. Is it possible to maybe discuss a bit about the engine and the application? Can you have a microphone? Is it okay? Sure. He will just arrange it for you. What do we have here? We got our Titan billet 2JZ. Billet block, billet head, billet valve covers, billet cams. Yeah. As much billet as we can get, we put it on here. So it looks amazing. Thank you. Appreciate it. Thank you. This is a drag race only motor. Yeah. So we don't run any water through the block. Basically A to B, shut it off, runs methanol only. This one makes about 3,000 horsepower. 3,000 horsepower. Yeah. But when you say it's you don't have any water in the block, it's a completely solid block. Correct. Full of solid. Solid, correct. How is it on methanol? Methanol, yes. Methanol that does the main cooling. It keeps it cooling down, correct. Okay. Exactly. And how long can you run it from you start it up to the... We got a little bit of time and we want to warm it up a little, but... What would you say? It probably is on for maybe a total of... Maybe a few minutes. A few minutes, yeah. 3 minutes. Maybe a little bit more, give or take. Three, four. It's not like detrimental, but you know, you're not going to leave it running for a half hour. No. We run water through the head. Yeah, we run water through the head. We run water through the head, okay. Yeah. So that helps as well. Yeah. Water to air interval, and then we cycle it back to the head as well. Exactly. Okay. So it will sounds cool down that way, and then we get back to the bench, we service the water tank, and we're fresh ice. Okay. Drain it. Yeah. And then when a new run, we put new ice. Oh, okay, new ice, yeah. Okay. But when it comes to this fully long block applications with all the aggregates and everything, do you build them in house back at your place, or do you sell them at this? We assemble them back at home. Okay. We work with Expert. Yeah. They're based out of Brazil. We work very, very strictly with them, and they do all the machining. They did a lot of the work and showed them what needed to be strengthened. Yeah. And this was over many years, so it's not like an overnight process. No, I understand. And then, now we work exclusively with them, and they build everything to our specs. Okay. But is it, when it comes to the cylinder head and the block, is it your design completely when it comes to... The block is. The cylinder head's technically still in development. Okay. Because there's so many different options with different ports or straight through ports. It's still based on a factory design, which is not optimal. Yeah. It can be better. But then once you do that, you got to change a header, which is expensive. Yeah. So there's a lot of other things they have to go through to do. The factory heads are still very good. We still use them a lot of the time. So it's still in development, basically. I understand. Yeah. But when it comes to timing belt in this application, when you're running so much horsepower, you don't have any problem with flex in the timing belt or everything? It's completely... No, we have all the tensioners here. Like maybe extra tensioners or something. Well, it's standard, but we have billet bracket that we made. This is an additional tensioner here. And that's an additional tensioner. Yeah. So we actually run the engine on the spin tron. Yeah. And found the part where the timing belt deflects. Okay. And then put the additional tensioner on that location to prevent it from... Plus, we've made these billet plates down here where the old oil pump was. Yeah. And it makes it stronger as well. It kind of keeps it more solid. The brackets also are... Is it spring or oil pressure? Manual touch. Okay. We have a bracket here. We make this piece right here that keeps it solid. I understand. But everything's a result of testing. So, like,
Exactly. The belt deflection, we fixed that problem. We split it to 11,000 RPM simulation. And then the tensioner, something would break, we fixed that. We go to manual tension. Okay. We created pieces until we had no valve trade issues. We kept breaking stuff. Let's Of course you have. Let's be honest, we broke a lot of stuff. Yeah. Well, this is fiber. I mean, this iteration's been the same for 5 or 6 years now. Yeah, okay. Other than just really servicing, we really haven't made a lot of design changes. But now the turbochargers are the big factor. If you if you look at the your sump application here, I clearly it's a dry sump setup. But if you look at the profile, it's quite deep for a dry sump application. Well, it's all baffled inside. What did you say? It's all baffled. Baffled inside. Okay. Yeah. But methanol, an inherent problem when using methanol is you're contaminating the oil. Yeah, of course. So if I go with a larger pan on this and a larger dry sump tank, it gives us more room for oil contamination and things. Like Stays more. But I just wanted to know. We drain it every run too. So. Yeah. I just wanted to know if you look at a dry sump system that you're making, they're also really shallow. Yeah. Well, we're also putting this in an application where we don't need packaging constraints. Yeah. So it's going in a car that's built around the engine. Yeah, exactly. Versus trying to put in a street car where you have a steering rack. Yeah. And most street cars, you're going to run like E85, where that's not a, the contamination's not as big a thing. So that's part of what the reason is too. Yeah. But it's really just designed for this purpose of going fast in a straight line. Yeah, exactly. How many users of your products do you have worldwide when it comes to the really high output stuff? 30 of these engines. 30 of these. 30. So some people have multiple engines. Yeah. Most people have one, have at least, you know, one or two or three. Okay. But it's more than we initially anticipated. It was kind of something we created for us. And if we sold some, great. And now it's the standard, really, when you're drag racing this engine. And as you know, this is probably as most popular import drag racing engine there is. So. Yeah, we never built it to be like a mass produced, sell hundreds and hundreds. No, I understand that. You know, maybe we were hoping 15 a year, you know, give or take. It was kind of the goal. Still quite an expensive bit of kit. Yeah. Is it any part who is actually is a 2GZ stock part? Is it just this one? You see the caps over here. The cam caps are, yes. Yeah, the cam caps. The coils. The coils, yes, okay. But everything's 2JZ architecture. But not this actual coil. Do you run the actual 2JZ coil? Depending on the ECU. Okay. So okay. ECU, yeah. Some cars will require like the new smart coils. Smart coil. Yeah. Some ECUs. IG one. Some IGN cars. But it have enough power to fire up this 3000. Yeah, it depends on the ECU. Yeah. Like the car where we ran fives in was on factory coils. So it's been 570s. With a Motec and ignition that box. Car we have seen on YouTube. So that was factory coils. That was a factory cylinder head at that point. So everything, that's the thing. It still maintains 2JZ architecture. This head can bolt on, a factory head can bolt on. Okay. This can go on. So everything, The head can go bolt on. We can bolt a factory head on this. Yeah. You can. Yeah. You can. Okay. So everything's interchangeable. Nice. We didn't change the port. We just have to drill for the head studs, for the bigger head studs. Yeah. Okay. Yes. The next stage from this would be each port being designed the same, but then it would require intake manifold, a new header, and then it's not really 2JZ anymore. Then it's billet inline six with this Line. As you see it now, like you can take this off and theoretically bolt it onto a stock 2JZ engine and put it in the car. Yeah, everything bolts right up. Nice. Well, thank you. I have to thank you for for the presentation of the engine. It's quite a piece to look at. Well, to have, I can have this in a stand at home. Yeah. To have like a kitchen table or maybe something like that. Oh yeah.